Det börjar ju så bra för AIK. Hemmalaget tog ledningen bara 2,5 minuter in i matchen då Flavio får huvudet på Bojan Djordjic frispark. Hemmaklacken i extas och AIK behöll också det mesta bollinnehavet i första halvlek. Och ända in i 37:e matchminuten behöll de också ledningen. Två hörner på raken för Djurgården där Milic slår den andra. Perovo, bra placerad i bakre stolpen, kan sätta kvitteringsmålet. Sämre spel i andra halvlek och Djurgården tar över allt mer. Inhopparen Johan Oremo får bollen efter smörpass från Skärbel Toma och fastställer slutresultatet 1-2. Mörkret fortsätter för Björn Westerums AIK. Tyvärr så är det väl så idag att vi slarvar vid avgörande läge. Vid båda målen så är det grova individuella misstag i samband med dem. Innan framförallt 1-1 målet har vi en igångsättning som gör att de får en dubbelhörna. Så gör de mål på hörna. Och sen så vid andra målet så ger vi dem bollen. När vi egentligen stort sett ohotade och de får ställa om på oss. Så att det är matchavgörande moment givetvis. Ett moment som istället hade kunnat vända tillställningen när den här situationen är andra. Där Bojan blir fälld i straffområdet. Ingen straff. Istället fjärde raka vinsten för Djurgården. Och derbyförbannelsen med 9 förluster på Råsunda är över. Djurgården hade en glad matchvinnare i Johan Oremo. Det känns ju otroligt skönt. Det är första derby jag vinner. Det är en otrolig känsla. Liksom, det är såna här matcher man vill vinna. Det är ju alltid lika jobbigt att förlora såna här matcher. Så det är synd om AIK.